hosta nys i armbäcket för bövlen. Ja. Goddag, Götene kommun. Jag heter Bill Granat och är skådespelare och musiker. Jag brukar göra så det är roligt på kamera och sjunga och spela. Och alla ska vara glada och lyckliga. Men idag är det på allvar. Jag har ett viktigt budskap till er. I Götene. Det är så här. 1. Stanna hemma om du är sjuker. Plus, och lägg till plus 2 extra dagar. Så du vet att du är riktigt frisk när du ser ut bland dina medmänniskor. Tvätta händerna. Tvål och vatten i 20 sekunder. Om du ska hosta, va? I ansiktet på folk. Det kan du göra i armväcket istället, så då. Eller i armhörna går bra med. Tänk på dina kompisar, så då. Och så ska du hålla avstånd till dina kamrater. Minst 2 meter, både inne och ute. Och begränsa dina sociala kontakter om du är över 70. Och är det så att du vill ha hjälp med att handla, min kära gamla kamrat, ja, då kan du höra dig till Svenska kyrka, det vill jag lova. Och så du har tagit i de böckerna som du älskar att läsa på kvällar, ja, då hör du höra dig till biblioteket, då kör du ut det till dig. Sen ska du avstå från onödiga resor, det fattar alla. Undvik kollektivtrafik i rusningstrafik. Den är lite jobbig, man tål att tänkas på. Avstå större sociala sammanhang, fester, begravningar, dop, kalas och bröllop. Och sen en ny grej. Så undvika och du vet, byta om in i omklädningshallar gemensamma. Sån här. Det kan ni ju ute på gata istället. Det blir roligt. Och så säg bara källkritisk. Förhindra ryktesspridning och spekulationer. Och dela inte osäker information. För då har vi problem, mina kära Götenebor. Nu är det bara så att vi ska ha en riktigt trevlig sommar tillsammans. Och tänk nu på dina nära och kära som du har runt omkring dig. Men glöm inte av din andra familj som bor utanför Grindstolpa. Alltså din granne. Ge också familj. Tänk på det. Var rädd om er. Trevlig sommar. Hej!